Vi minns honom som en ganska kul typ. Framförallt har Marcus Oscarsson samlat ihop några av de roligaste ögonblicken i Göran Hägglunds karriär. God morgon, Marcus. God morgon, god morgon. Ebba Busch Thormo var den nya drottningen i Kristdemokraterna. Men kungen av humor, det kommer för evigt att vara Göran Hägglund. Men hur är han? Ofantligt rolig. Han är ju smålänning, men inte bara det. Dessutom glimten i ögat, en spjuver. Och även utsedd faktiskt till den bäst klädde partiledaren. Kolla här. Färgglatt och snitsigt Göran Hägglund. Och ni ser på den här bilden att det är en skojare. Vi lägger inte in den i modedelen, just den här bilden. Just den delen tar vi bort, men kolla modedelen här då. En tråkmåns har väl inte såna här strumpor, utan då är man en spexare. Och det ser man också här på synen på, tycker jag, på honom. Och håll i er, för nu blir det bäst av Göran Hägglund, top 5. Och på plats nummer 5, det roligaste Almedalstalet jag någonsin har hört. Kortspel funkar inte, för Löfven låtsas som om hela leken består av S. Han vägrar konsekvent att visa korten. Han vägrar att låta sig synas. Det leder förstås till att de andra får spader. Sjöstedt, han vill avskaffa kungen, men planerar å andra sidan att klå medborgarna på abnorma mängder klöver. Schyman vill förstås också vara med. Hon tar genast ett feministiskt initiativ och bränner alla klöver. Ja. Mm. Göran Hägglund. Och plats nummer 4. Det var ju en debatt här mot Gustav Fridolin om 6 timmars arbetsdag. Så får först Göran ordet och då säger han direkt så här att fråga Gustav först, han måste ju snart gå hem. Ja, det där. Till och med Gustav skrattade. Ja, en härskarteknik av stora mått, men han kommer ju undan med det där. Han kommer undan med det mesta. Och han är också en mästare på metaforer, liknelser. Kolla här. Nu kommer det 2 åren än vad som hittills har varit fallet. Ja, jag tror att det är dumt att döma av Vasaloppet i Mångsbodarna när det är till Mora man ska. Och han är också en hejare på att twittra, Göran Hägglund. Och det hittar vi här på plats nummer 2. Här är det en snygging, Lovisa Lindgren, som var uppe och kollade på gårdagens partiledardebatt. Men kunde inte koncentrera sig, för Göran Hägglund är så sagolikt snygg. Nej, så jävla snygg. Fast jag måste bara... Det är ju 3 frågetecken där också. Ja, men Hägglund är inte sen. Han hakar på här. Äsch, så säger du säkert till alla partiledare. Och han har en väldigt cool Twitterbild också, Göran Hägglund. Men på plats nummer 1, när han skulle avgå, så var det en enormt pressuppbåd i riksdagspresskonferensrummet. Jättemycket journalister, fotografer och filmare. Och vad gör Hägglund då? Han tar upp sin telefon och börjar själv fotografera fotograferna. Och ja, ni ser här på bilden, det är en riktig spexare, Göran Hägglund. Och när de andra partiledarna från höger till vänster ska svara på frågan vem de helst hänger med, vem fäster man oss med om man har en tråkig stund, vem går man bort till då? Jo, då är det Göran Hägglund. Men, alltså, det är ju roligt att se, och det är kul skämt, och vi kan ha trevligt när han kommer hit bakom kulisserna. Men betyder det här någonting politiskt att man har den här förmågan? Oh ja, väldigt mycket. Speciellt i debatter, och speciellt i USA. Nu är vi inte i USA. Men det finns ju presidentval som nästan har avgjorts av humor. Och ja, det är något jag saknar mycket i svensk politik. Humor. Glimten i ögat. Jag tror vi kanske får se mer sånt i framtiden om man läser om mästaren Göran Hägglund. Avslutningsvis, Ebba Busch Thor, hans efterträdare, kommer ju alldeles strax. Hur många skumbananer får hon på humor i humorbetyg? Ja, där ligger hon i led. Det är kanske 2 stycken, men jag tror hon har goda chanser att lyfta Kristdemokraterna. Men det räcker inte med att bara byta partiledare. Man måste också byta delar av politiken, tror jag. För 4 val i rad har KD backat. Och ska du lyfta nästa val, då krävs det att det händer saker även på politikområdet. Mm.